Hej och välkomna till en helt ny video. Jag har sagt att jag inte skulle göra en till sån här video för att jag inte hade tid. Men nu kommer jag spela in så många avsnitt jag kan. För jag behöver 3 videor, jag har bara 2 videor. Jag tillsammans med Sakade DJ ska åka och skapa musik i Stockholm på Hello World. För de som inte vet så är jag Sakade DJ, så jag tar med mig själv dit. Så jag ska ta med mig min lilla tröja jag har. Och det kommer bli sjukt, så nu kör vi! Anledningen till att jag inte har någon webbkamera nu är att jag inte hunnit sätta på mig kläder. Klockan är 07:46. Jag har inte hunnit äta frukost än. Ja, nu har jag något i halsen, känner jag. Men så. Alltså, det här är ju ett coolt vapen. Är det här bara att man ska slå med näven? Så är Super Mutant. Bäst att vi inte rör den nu så att den kanske laddar lite snabbare när den vet att den ska hålla sig till cykeln som den gör. Istället för att den håller. Åh, nu! Framme! Ja, det var här vi var, ja! There we go! Stupid! Ja! Vänta, hur var det man hoppade? Jo, just det, på triangeln. Jag har spelat lite Far Cry New Dawn och de andra spelen. Coca-Cola Battle. Kniven vill jag ha. Jag är inte kungen, jag bara kommer in. Bara dödar dem. Liksom bara... Hallå, var är det i någonstans, jag? Welding goggles, vi kan ta allt det här. Stimpak, pipe pistol, assault, radar, left arm, long johns. Man kan sälja saker för lite monies. Eller ball caps, som där. Alltså kapsyler. Det är vad man handlar med här. För de som inte visste. Där vill jag ha. Vill se. It's me. Pengar från forntiden och lite onödiga saker. Aj, aj, det där gjorde ont. Det där gjorde också ont. Fast hur tar man sig upp dit? Jag minns att det var ett finurligt sätt. Så här. Och vänta, här borta tror jag. Här. På riktigt. Sitter för fast. Capstash, nu får jag 21. Jag vill ha lite kaffe också. Det där... Var det du? Var det du som gjorde det där ljudet? Du! Vem som helst spelade in det? Minecraft! Minecraft när spöken flyger runt. Alltså ibland är det väldigt läskigt när saker faktiskt matchar. Till exempel... Förut när jag kollade på Bilar 3, jag kollade klart på den igår. Den är jättegammal, jag vet. Men jag har inte haft Netflix. Jag har en sida som ska vara laglig.
Och godkända certifieringar och sånt. Inga copyright claims sånt här. Och vänta, här var det typ. Yeah boy! Yeah boy! Ja, jag var tvungen att göra det där. Jag har bra musik på också. Okej, det är inget där. Det är inget för. Och här kunde man ju ta sig in. Det var inte så svårt. Det är svamp på fyrkant här. Slockna min timer här. Oj. Jag gör det här på datorn. Datorn är nyvaken. Behöver ingen aid. Oops, jäm dig. Okej, min hund utlöste larmet. Gillar du hur jag går runt i klänning? Varför kan man inte ta av kalsongerna? Så ja. Nu är det lite mer lika. FPB-in. Kolla, jag har inte för jag är en tjej. Eller jag är en kille. I klänning. Och det är inga problem med det. Eller dress. Ja, det är klänning. Eller hur? I'm here! På liksom bara, ja, jag vet det. Jag vill loota lite först. Kan du... Inte gnäll. Jag ska bara loota lite här. Loot är viktigare än dig, kan vi säga. Även om det är otroligt dåligt tänkt av mig, men... För alltså, ja, man är ingen vän om man, som jag gör, bara väljer loot för sin kompis. Så bara, du får 1 miljon kronor om jag får döda din kompis. Och liksom, jag tror att jag tar de där miljonerna. Det ska man säga om jag är riktigt. Hack av FBI server. Eller... Tillverkar Baldur's Basics med C++. Glad to help. Well, if that's true, we could use some more. Sitter där med den bristen. Nope. Go on. A month ago, there were 20 of us. Yesterday, there were 8. Now we're 5. First, it was the ghouls in Lexington, and now this mess. Tough break. God damn it. You don't know the half of it. Anyway, we figured Concord would be a safe place to settle.
Those raiders proved us wrong. Maybe blah, blah, blah. Good idea can make all the difference. Nope. There's a crashed vertebrate up on the roof. Old school. Pre-war. You might have seen it. Well, looks like nu ska jag få en stor liten power armor. I mean, I like it like that. Yeah, so it's protection. And I like it. Hey, wee. The minigun right off. Minigun. Now we're talking. I know, right? Jag ser det ut när man pratar som den där coola killen. Nu ska vi skjuta ihjäl alla här. Som att stå med en klänning. Det är inget fel att ha klänning om den där kille. Det är inte så vanligt, men I'll help if I can. Det är väl inga problem. Oj, herregud, vad mycket muskler jag har. Jag har inte märkt det för nu. Bla bla bla. Bla bla bla. I'll see what I can do. Jag får sluta prata klart. Eller så kan jag prata. Lock the security gate. Nej, men hund! Mamma Murphy. Var är mamma? Där är du, mamma. Jag tror att jag vet att något farligt är ute efter mig eftersom jag precis dödade typ 20 raiders. Så nu ska jag alltså ner. Wee-hoo! Wee-hoo! Jag vet hur man programmerar. Det är lite det som är mitt jobb här. Vänta. Har jag... Oh, vänta, så det här måste jag ha. Don't think I can pick this. Jag har inte tillräckligt stark. Vad gjorde jag här nu igen? Ja, vänta, det var... Jag skulle springa dit. Jag springer ihjäl alla. Jag vill bara ha lite loot först. Åh, här är det. Fast jag vill inte fixa med den nu. Jag vill... plugga på mig lite här. Lite stuff. Stuff that could be useful. Åh, får jag en ny perk nu? Två perks redan. That's some good stuff. In i dem. Det här låter bra. Nu har vi lite stuff. Nu hoppar vi ner. Jag vet hur man lockpickar. Vänta, hur många har jag kvar? Jag har 9 bobby pins. Jag tror att det är enklare om jag bara... What? jag tror att det är lite felprogrammerat här i spelet. Nails. Nails. Child. De som faktiskt är ord är... Jag vet. Jag vill bara... Okej. Okay. Child då. Demon. Jag går ut från den så att jag får de där 4 chanserna igen. För annars blir jag utlåst från den för ett tag. Bryce. Det är lite som svenska bris. Clips.
Nej. Brick. Jag såg fel på dem. Okej. Okay. Vet du vad? Jag tror att det går enklare om jag gör så här. Hopp. Hopp. Ja, förlorade jag ju en. Yeah! Låt mig få det där, fusion coren. Nu är jag upp till power armorn. Måste jag ju ändå upp. Finns det något sätt jag kan hoppa upp här? Kanske blir det lite enklare så. Ja, vänta, här är en trappa upp. Så då borde jag kunna... Ja, jag minns det här uppdraget. Ja. Ja. Yes! Så jag kommer spela in några sådana här Fallout-avsnitt. Så det här kanske blir de sista avsnitten. Men jag behövde 3 videor. Och jag behöver redigera dem allihopa bra. Yeah boy, I say yeah boy, yeah boy, yeah boy, yeah, get that out. Så bara tar jag mig in i den här så ska den synka upp min big boy. Alltså så här ska man kunna bygga i verkligheten. Oj, hur fort det gick. Boss, we got somebody up here. Ja! Det är så här jag kommer skjuta. Oj, boy. Reloading. I'm boom boom doo doo doo. Vad händer nu? Jag vet vad som kommer hända sen, men jag vet inte riktigt när det händer. Så här vill jag bara göra med alla här som är... Vad försvann han just? Det där lilla... Är det nu det händer? Ja, här är det. Den här är nästan helt oförstörbar om man är på... Så att min hund inte kom in. Jag måste reloada. Det här börjar bli varm. Kan jag skriva upp? Vad skulle hända, jag menar?
Yeah, boy. I say yeah, boy. Har de dödat Deathclawen eller var det den? Dödshotaren. Men nu börjar avsnittet närma sig sitt slut. Så vi ses i nästa video. Så säger vi hej då.